Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kerbit Sims och nästa avsnitt av Decades Challenge. Här är en familj som ni inte känner igen kanske. Det är faktiskt jag som har skapat dem för ett tag sedan. Så ni har säkert eventuellt sett dem i en Skapa en Sim-video kanske. Ensam och övergiven. Ingen gillar mig, ingen kommer någonsin att gilla mig. Varför ska jag bry mig om någonting längre? Jag kommer alltid att älska dig. Det här är familjen C. Mamma, pappa och en ungdom och två tonåringar. Och de är här vid Ediths barnhem med målet att adoptera ett av barnen. Så det är ju ett gäng av er som har väntat på att det ska hända. Och som vill att barnen ska adopteras bort. Så ni blir äntligen bönhörda. Det har bara tagit lite tid för jag har haft så mycket annat i den här Let's Playen som jag har velat ska hända. Så jag tänker att hela den här familjen kommer hit för att träffa barnen som bor här. Och så får vi se om de möter någon som de vill ta sig an. Och det kommer de såklart göra, självklart. Så det här är ju en stor familj med tre egna ganska stora barn. Och de är väldigt sådär, vill hjälpa andra, så de vill ge ett till barn ett bra hem. Så de kan väl hänga lite grann här. Det finns ju mat, så jag tänker att Edith har bjudit hit dem på lite lite käk. Och sådär, lite umgänge. Så de kan väl ta en portion var av det här, vad det nu är. Det är en surdegslimpa. Kan de äta lite grann, varför inte? Och så ska de försöka lära känna simmarna här lite bättre. Så vi kan väl hälsa på lite alla möjliga. Slå er ner här vet jag. Sitt här. Det är lite trevligare. Den här familjen är ju också absolut ett gäng potentiella vänner till de unga simmarna som vi har i Let's Playen. Jag är väldigt förtjust i Ingrid här till exempel. Så nu får vi se om vi kan fösa ihop dem med varandra och få dem att umgås lite grann. Jag har ju som sagt varit så himla nöjd över att jag har lyckats få bekanta mina simmar med andra simmar än familjemedlemmar. Vi ska se vart alla är. Jag tycker att de... Åh oh, nej! Har de dragit till skolan? Nej, men de ligger och sover allihopa! Why? Han kan väl hälsa på honom lite igen. Jag trodde att de hade dragit till skolan, men det är ju söndag. Så det är lugnt. Och som ni kanske såg så har vi ett till barn här som ni inte har sett förut. Och det är för att Edith har hämtat ett barn till barnhemmet. Så hon heter Cecilia. Hon är ny här. Kan jag hälsa? Du, berätta en rolig historia. Och var vänlig. Tänk att de bara ska berätta om sig själva helt enkelt så mycket som möjligt. Och berätta förtroende. Fråga om hur det är att ha barn hem. Så, och vi kan väl skicka upp Ingrid tycker jag till att hälsa på de andra barnens barnen som alla ligger och sover. Nej men hon kan inte gå på och väcka dem. Jag hoppas de kommer ner. Jättekonstigt, men han är vaken så hon kan hälsa på honom i alla fall. Nu blev det lite obekväm stämning här. Så här, obekväm tystnad. Hon är en hemarbetande mamma, ja. Ja, men det här går ju bra tycker jag. Absolut.
Vanor Sneap. Ibal. Fruj. Diskutera intressen. Frågar dagarna varit. Han är lite upprörd över någonting. Försök lugna ner. Och här kommer en till som har vaknat upp från sin tupplur. Och en till. Så bra. Bra, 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 bra. Nu börjar simmarna komma fram lite igen. Vad roligt med adoption. Det känns kul. Förut har jag liksom funderat på om jag vill det eller inte. Eller om de bara ska bo kvar här i tryggt hem hos Edith. Men jag gillar det här. Alla är arga dock. Varför? Kan ge en uppriktig komplimang. Så, vi kan väl ta upp de vuxna också, tycker jag. Vad bra, han är redan här. Så får de också hälsa på barnen. Inte på sina egna barn. Där har vi. Henne har han hälsat på redan. Den sista, Johan, vet jag inte vart han tog vägen. Så bra, så bra. Och han kan väl diskutera lite argt humör med Sofia. Och se om han kan hjälpa henne med det. Försök lugna ner. De sitter rygg mot rygg och pratar med varandra. Försök lugna ner, ska vi se. Varför är du arg, Sofia? Jag tänker mig att det är Sofia som kommer flytta hem till dem. Men jag tror att hon kommer smälta in bra i deras familj. Så. Och trivas där. Berätta idéer. Prata gott om annan sim. Hon kan prata gott om Robert. Ja, hon ser entusiastisk ut. Vad tror ni? Är det en win det här? Har vi matchat ihop bra, en bra kombination simmar här? Men då gör jag så att jag byter hushåll. Och gå in i Ediths hushåll så ska vi sköta resten därifrån. Så. Det är dags för familjen att ta adjö av Sofia. Så vi går hit och vänlig. Vi ska se. Jag vill bara se lite grann vad som händer innan. Vi kan ha ett djupt ansvar och så kan vi förmana om ansvar innan hon flyttar. Vad hemskt! Men det blir nog bra. Och sen ska vi krama kärleksfullt såklart. Alla ska krama henne. Så ja. Ha det här djupa samtalet nu när det är dags att flytta. Se om jag kan få alla att farväl. Ja visst, varför inte? krama. Och hon kan också krama henne.
Och hon måste också kliva upp och göra det, såklart. Vi kan ta bort som vårdnadstagare. Och krama henne så. Ja, så fint. Hej då allihopa. Jag bara funderar på om det är någonting sista jag ska göra. Men jag tror inte det. It's all good. Okej, men då så. Då är det väl dags att dra då. Helt enkelt. Farväl. Att farväl finns med som ett alternativ tycker jag är lite märkligt, men det gör det i alla fall. Då så. Då drar vi. Då ska hon resa med den här familjen Si hem till dem. Och de bor i Oasis Springs i ett hus som är märkligt modernt, så vi får försöka ignorera det. Tre av dem känner hon tillräckligt väl för att kunna resa med i alla fall. Ja just det är det här huset som jag gjorde dem till. Det här är ett grundspelshus för en stor familj. Så det här behöver man inga paket för att ladda ner och spela. Jag tror det är ganska väl nedladdat i galleriet och det är ett riktigt fint hus faktiskt. Så bara så ni vet. Vi säger att hon kan få det här rummet. Det lilla rummet här längst upp. Så där, då går vi till hantera världar och så ska vi flytta över henne officiellt till deras hushåll. Så, då tar vi Sofia och så flyttar vi över henne till familjen Si här. Så. Utmärkt, utmärkt. Så. Nu tycker jag att vi går tillbaka till familjen Bergman och ägnar lite tid åt resten av familjen. Jag tror att Cecilia tyckte det där var lite jobbigt och Elisabeth känner sig ensam och övergiven till följd av detta. Åh. Det är traumatiskt för familjen när folk flyttar. Ingen gillar mig, ingen kommer någonsin att gilla mig. Varför ska jag bry mig om något längre? Folk gillar dig, ser dig omkring, tror jag Edith säger. Absolut. Så. Vi ska ägna oss lite grann åt trädgårdsarbete för att ta hand om de här stackars växterna som Edith var och köpte hemma hos vad heter han? Gunnar. Som hon även var på dejt med, men de fastade ju inte riktigt för varandra, så hon klara sig kanske lite bättre utan honom, men varför inte ringa honom och få lite hjälp med trädgården, för han är ju trots allt trädgårdsproffset. Ska se om jag hittar igen honom här. Så. Bjud in att hänga, vet jag. De står och delar hemligheter först. Jag tror att det kan vara bra om barnen har lite ansvar för saker och ting också. Ska se om det finns något. Finns någonting man kan göra. Det var ganska fint här. Det var mer skräpigt här när den andra familjen var här och hälsade på faktiskt. Han kan väl öva lite gitarr då. Det skadar inte att lära sig. Så, här är Gunnar. Den rödhåriga mannen som hasar in i huset. Vi kan berätta brister. Och det är då att Edith berättar hur dålig hon är på trädgårdsarbete. Att hon behöver hans expertis. Jag bara hittar på hej vilt här. Hej hej, kul att ses. Det var inte igår. Oj, vi har besök. Vem är det som är här? Det är Bo. Bjud in.
Elisabeth har inte träffat Bo tydligen, så hon kan väl hälsa på honom. Jag vet inte om någon här har gjort det av barnen. Så de kan få hälsa på honom. Varför är han här? Han vill väl inte liksom diskutera adoption och sånt, kan jag inte tänka mig. Kom in, kom in. Jag vill att hon ska gå ut hit med Gunnar. Småprata här. Och se om vi eventuellt kan få lite hjälp. Sol-sol. Hur är läget? Fråga om karriären. Vad jobbar du med? Du är ju så välklädd. Wow, vilken kille. Han kanske beundrar Bo lite grann för att han ser så slik ut. Där var hon. Ett par stycken är nog kvar här. Fråga hur dagarna varit. Jag vill att du ska vara här ute med Gunnar. Gå hit och ropa på honom. Och sen plantera lite grann. Så vad har vi här? Vi har spenat, persilja. Vad är det där då? Jordgubbar. Vi har svamp. Basilika. Ganska basic grejer måste jag säga. Plantera. Skämt om nachoost. Hjälp till att fixa en dålig relation. Ja, men vad bra att han har en dålig relation med Vlad i alla fall. Eftersom... Vad är det där för fläck? Eftersom Vlad bröt sig in i deras hem och gav sig på Bos fru. Och han gjorde ingenting. Han sprang ut på balkongen och gömde sig. Så det är väl ändå skönt att se att han har en dålig relation med honom efter det. Vad är det för fläck? Ah, han gick inte på det! Han är mer slik än så. Nu är han generad. Han får nog ta och... Elton favoritkändis. Han älskar Greta Garbo nämligen. Okej. Han kan väl gå ut hit och hjälpa till lite grann med trädgården. Om han kan. Det är inte bara Edith som ska göra allting. Vi kan väl göra så här att han får plantera det som är kvar. Så kan hon vattna så länge. Jag försöker ju på något sätt lära barnen i det här hushållet lite saker medan de bor här i barnhemmet. Perfekt, Johan har uppnått nivå 2. Han kanske har en karriär som musiker framför sig. Vem vet? Hon kan fortsätta vattna medan han fortsätter plantera. Jag kan verkligen se honom som trädgårdsmästare också faktiskt. Och så kan hon få se, påverka färdighetsbygge. Åh, så bra. Påverka trädgårdsarbete. Perfekt. Hon är obekväm nu för hon är trött så hon får gå och ta en tupplur igen. Återigen. Har hon ingen säng paxad? Jo, där. Ta en tupplur. Så, vi ska hoppa över till ett hushåll till under det här avsnittet tänkte jag. Så jag byter här. Men då har vi sett lite grann av familjen Edith och Karina. Med flera. Så vi ser att de mår bra allihop. Och de verkar ändå ta det hyfsat bra det här med att ett av barnen har flyttat ut. Och fler kommer ju absolut göra det i framtiden.
Sådär, jag har bara hoppat in hos Emily lite fort bara för att visa en grej. Det var hennes adoptivson här förresten har växt upp till tonåring. I förra gången jag besökte Melker så höll jag ju på att skratta ihjäl mig när jag upptäckte att Emily här, hans date, var gravid och dessutom hade adopterat ett barn. Och då var det ett par av er som föreslog att Daniel här kanske var hennes exmans barn, alltså att hon och hennes exman fått honom tillsammans. Men så är det inte. Jag vill bara visa att han är alltså adopterad från Victor Feng och Lily Feng som kommer från San Myshuno. Han har en lillebror också tydligen. Och sen har vi här också, bara ska jag visa att bebisen som hon har döpt till Anders tydligen, vilket jag tycker är extremt roligt. Att Melker är Anders son. Så vi vet det. Då så, då går vi till Melker. Så då har vi Melker som här ska knacka på Emelies dörr. Jag tror att de flesta av oss är rörande överens om att pappalivet inte är någonting för honom. Han hatar trots allt barn. Så han är här faktiskt för att avsluta sin relation med henne. Först så ska jag bara kolla på bebisen. Ja, söt. Jag tror inte han kommer liksom göra någonting med bebisen. Jag tror inte han är liksom så intresserad av att se den faktiskt. Så han kan väl ta och ta henne åt sidan lite grann, tänkte jag. Det känns ju schysst i alla fall. Jag ska se om vi kan gå ut och prata med henne utan att Daniel hänger på. Oj, bebisen kommer hämtas om hon inte matar den snart. Alltså det är nästan så att jag får faktiskt rycka in. trots allt. Jag vill inte att den ska försvinna. Ah, uppnådde föräldranivå 1. Ah, gud vad roligt. Det är ironiskt. Det är ironiskt. Okej, gå hit. Och avsluta den här relationen. Ska vi se om vi kan ropa ut henne. Jag vill bara att hon ska komma hit. Var det där? Kan jag inte ropa på henne? Hur svårt ska det vara? Jag vill att han ska. Bråka lite grann. Bråka om barn. Och bråka om föräldraskap. Kan jag snälla bara separera simmarna? Jag vill inte att de ska bråka framför barnen. Det kan vi väl liksom rimligtvis slippa. Så, vad bra. Och som jag sa senast jag spelade med honom, vill han inte ha en barn, då får han låta bli att myspysa. Men han är inte mogen nog att förstå det. Så därför blir det den här situationen. Och så bråkar hon karriär. Jag har faktiskt en karriär här som maffiakille. Kan inte hålla på med sånt här och bli störd av det. Så jag vet inte om hon är hans flickvän eller om de bara liksom har dejtat turturduvor. Så det får bli till, är hon ond? Nej, familjeorienterad. Vi slutar med att be om att vara vänner bara. Hon skrattar åt honom. Oh-oh. Hon verkar inte bry sig så där jättemycket faktiskt. Dålig stämning. Inga vinnare. Varför fattar de inte? Din motståndare rubbades varken av logik eller passion.
Vilken jobbig situation det här är. Hon verkar argumentera bra för sig själv. Ropa fula ord, skrik åt, bråka om karriär. Nu är han jättearg. Bråkets förlorare blev han. Ah! Det förvånar mig inte. Hon är bättre på att argumentera än honom. Så, Melke Jansdotter och Emily Rysgren har bestämt sig för att låta sitt romantiska förhållande svalna. Nu är de inte så bra vänner. Och med det så är det väl lika bra att bege sig av härifrån. Och jag tror att Melker mår bra av att avsluta dagen i goda vänners lag. Så han har åkt till den här gröna villan för att hälsa på sina kompisar här. Han fick komma in här för att, trots att det är så sent. Så vi får se om de är vakna. Det här är också ett hus som jag har byggt. Men det har ni säkert sett tidigare. Där sitter Ture. Han har väl träffat Ture. Vart är hans syster då? Ella, är inte hon hemma? Det här huset är byggt ganska tidigt. Så den har inte många grejer som finns i spelet nu. Typ en drinkglob. Så, ja, men han kan väl hänga lite med Ture. Spela lite schack kanske. Varför inte? Spela med. Sol. Kan de inte spela tillsammans? Kan de sitta här då? Så han slutar spela dator. Sådär, ja. Brun klädstil. Kan lära känna honom lite bättre. Men jag för mig att Ture är med i hans klubb. Ja, det är han. Men de har tydligen inte känt varandra särskilt bra. Har inte han ett jobb att gå till? Nej, han är ledig. Han kan busa lite grann. Ljug om karriären. Jag anspråk på att vara kriminell mästerskurk. Fråga om älskade ägodelar. Skämt om politiker kan han göra, fast hans syster är politiker. Det är schysst. Fråga om karriären. Hon tittar på Simma från graven. Det är extremt roligt. Faktiskt. Fläcken funkade med honom i alla fall. Funkade inte tidigare för den andra killen när han gjorde det på Bo. Starta befängt tyckte. Finns det något kul här man kan sno? Försök knycka en lampa kanske? Varför inte? Han är artikelspanare på San Marinos nyhetsplan. Journalist alltså, vad roligt. Det passar ju in i tidseran, tycker jag. Sådär, vi avslutar kvällen med att försöka sno en lampa. Och det får nog vara allt för Decade Challenge idag, tror jag. Det är väldigt roligt att vara tillbaka och spela med familjen. Kissis är han också. Så hoppas jag att nästa avsnitt kommer om inte allt för lång tid. Yes! Vi är en lamparikare. Ha det bra så länge, så ses vi snart. Hej då!